Det är du som kör bilen som kör om. Du är min favoritskådespelare. Jag gör det. Tack så mycket. Köp kök från Epok istället. Vi finns på nätet. Alltså på här. Nu, kom igen, ut allihopa här. Jag också. Kom igen. Det är bra som kommer av. Det är liksom... Ja, det måste gå. Ja. Epok!